Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni har frågat om hur länge som helst. Och idag ska vi testa någonting som vi antagligen allihopa har sett på Facebook, Instagram, reklamer, you name it. Vi ska testa Lava Art Foundation. Det är en utav er som skrev till mig och frågade: du, jag har haft en prenumeration på Lava Art och behöver inte den här refillen, vill du testa? Och jag sa hell yes. För er som inte vet då, Lava Art gör en massa reklam på sociala medier om att det ska vara den bästa, mest högtäckande foundationen ever, lätt att applicera etc etc. Och det de inte berättar riktigt, tycker jag, jag tycker i alla fall att det är väldigt oklart, det är att det är som en prenumerationstjänst. Så man kan inte köpa produkten bara en och en. Och jag har valt, och tänkte jag säga, det är den här jag hade valt om jag hade valt själv, men jag har ju fått den här hemskickad då. Det här är alltså Glow Cover. Det finns två stycken olika varianter. Glow Cover som är med lyster, den är för normal till torr hud. Och sedan finns det matt som är från normal till oljig hud. Och det här är alltså den här då de applicerar med en liten, vad ska man säga, en liten svamp eller en liten puff. Och det ska vi testa idag, och jag tänkte att vi skulle testa med ett wear test. Nu har jag något i ögat här, det går bra nu. Så att jag hoppas att ni är taggade, det här är i alla fall något väldigt speciellt. Jag har inte ens öppnat den här. Jag vill också säga att jag kikade på färgerna när hon frågade, för att hon hade ju den här färgen onekligen hemma. Och det här är alltså 23 warm, det är inte den ljusaste varma, men jag hoppas inte att den är alldeles för mörk. Men vi ska ta en liten sax här, nu ska vi se om jag kan få upp den bara. Och så ska vi klippa upp den här. Jag har som sagt inte heller kompakten som man ploppar i den här i, men om jag har tittat rätt på nätet nu så kan man använda den utan själva kompakten. Och skulle det vara så att jag älskar den, då får jag väl beställa en kompakt eller försöka få tag i en på ett sätt. Men så här kommer helt enkelt refillen då. Den kommer som i en liten dosa och den har den här lilla svampen. Och jag kommer att testa att applicera den här med den här svampen idag då. Och den är givetvis silad, jättebra. Det står: if this seal is broken, the right of cancellation. Okej, okay. Man kan alltså inte lämna tillbaka den när man har gett ut den. Ah, jag tror att vi kan komma undan med färgen. Jag har varit sjuk, så jag får ändå inte lämna huset. Jag är frisk nu, förutom att jag har lite slem, tänkte jag säga. Jag har lite täppt i näsan, det kan vara min pollenallergi också. Så jag får inte direkt lämna huset nu ändå, jag går bara ut för att gå ut med hunden, ingenting annat. Jag har gjort en liten swatch här, bara för att ni ska få en bild av färgen. Det här är alltså då Lava Arten, och jag har den då som tidigare sagt i 23 warm, alltså 23W. Sedan bredvid den så är det Makeup Stores Soft Touch Foundation i Vanilla. Sedan är det Luminous CC Cream i Light. Urban Decay's nyaste Naked Foundation i 40NN. Sedan har jag Isadoras i Light Cover 60, alltså deras Cover Up Foundation. Och sist men absolut inte minst så är det Anastasias Luminous Foundation i 130W. Jag har tagit lite olika blandningar som jag tänker att ni kanske har eller kan jämföra med i butik. Som ni ser så är den väldigt varm och den är ganska mycket mörkare än mig, som vi pratade om på ansiktet. Fast den ser mer, det här är ändå min underarm, det får man inte glömma bort liksom. Men det här är vanligtvis typ mina färger då. Så att ja, där har ni en liten färgswatch. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag vet att ni är jättemånga som har frågat om det här. Så att är färgen inte perfekt så är den inte det. Och det är helt okej för mig. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Och jag kommer använda halva sidan med den här lilla svampen som kommer med. Jo, den här färgen kan vi komma undan med. Så jag vet inte riktigt. Jag har inte sett någon instruktionsvideo eller tittat på något sätt. Oh, den ser jättefin ut. Så nu ska vi se. Tack så jättemycket förresten den personen som, jag vet inte om du vill att jag ska säga ditt namn, så jag gör inte det, men tack så jättemycket för produkten, jättekul. Den är lite mörk, det är inte katastrof. Det jag kan säga spontant är, den är inte så glowy. Den luktar ganska mycket. Och som sagt, jag ska testa den här ena sidan med den här lilla svampen som kommer till då. I like it so far. Och på den andra sidan kommer jag testa min beauty blender som jag hade gjort om jag hade applicerat den själv. Den här grejen med att man har den i en liten dosa på det här sättet, det är från början en koreansk grej. Många koreanska foundations kommer i det här formatet, många primers och sånt också, men mycket flytande basprodukter i Korea, alltså från K-beauty liksom, kommer i de här kompakterna. Färgen är faktiskt ganska bra, den är kanske ett uns mörk. Nu har jag ingen brun utan sol på mig kvar, alltså jag kanske har någon liten fläck kvar. Men jag skrubbade bort den nu när jag var och duschade häromdagen.
för att försöka få bort min sjukdom. Och då skrubbade jag bort det, jag har inte fyllt på den. Så hade jag haft min brun utan sol på mig, då hade antagligen den här varit ganska bra. Nu ska vi se. Jag vet inte om man ska klappa eller dra, så jag gör lite utav båda. Och som ni ser har jag gjort både ögon och bryn. Den är väldigt väldigt fin, den känns knappt på huden. Den luktar inte speciellt mycket, dock är jag ju fortfarande lite snorig, så jag får reservera mig för att doften kanske är starkare än vad jag tror. Men den ser jättefin ut, jag trodde inte det tror jag. Eller alltså jag vet inte riktigt vad jag trodde, men jag trodde nog inte att jag skulle älska den. Ni ska få se hur halva ansiktet ser ut precis som de gör i alla i världens reklamer. Okej, så nu lägger jag ner den här lilla puffen. Spontant, min hud ser flawless ut. Färgen är faktiskt riktigt bra. Jag ser väldigt fräsch och plumpig ut. Jag ska zooma in er lite grann så ni får se hur det ser ut. Okej, så här ser den ut. Den har ganska mycket lyster, men för att heta glowy så hade jag nog förväntat mig lite mer lyster. Men alltså den är jättefin verkligen. Alltså verkligen super super fin. Ska se, jag missat lite upp i hårfästet, se. Det blir svårt med den här tycker jag, jag är inte riktigt van att applicera med den. Men det ser, nu ska vi se. Allting ser jättefint ut verkligen. Och här ser ni ju verkligen en tydlig skillnad mellan sidorna. Den har verkligen hög täckning, jag kan inte se någonting som den inte har täckt. Frågan är om jag kanske ska strunta i concealer idag och gå med den här hela vägen upp. Nu ska vi se. Upp under ögat, jag ska testa. Den har verkligen hög täckning och den känns jättebra på huden. Jag är faktiskt jättechockad, jag var väldigt negativ. Det är därför jag inte har beställt den innan. Därför att jag har varit väldigt negativ, men alltså wow. Den ser helt fantastisk ut. Det ska bli spännande att se hur den ser ut med resten. Jag applicerar den andra sidan då med en beauty blender och så ska vi se hur stor skillnad det är. Inte för att vara sån, men jag gillar den ännu mer med en beauty blender. Alltså wow, speciellt jag ska bara gå upp här under ögat, jag inte riktigt hade fått till det på den andra sidan. För att den här var liksom lite svår att gå upp hela vägen upp till ögat, men alltså wow. Jag vet inte, jag förväntade mig inte det här, men färgen är också svinfin. Som sagt, den är typ en halv nyans för mörk för mig just nu, men alltså jag kommer undan med det utan konstigheter. Men alltså den är så himla fin, ni ska få se igen lite närmare. Här ser ni igen tror jag att den är liksom mot mina bleka axlar. Så ser ni verkligen att det är lite lite skillnad, men det, jag tror inte att det är någonting man kommer störa sig på under dagen. Och som sagt, jag träffar bara Fredrik och hunden så att det är ingen fara, men alltså den är så himla fin, jag vet inte vad jag ska säga. Det syns inte att jag har en enda por på hela ansiktet. Jag ser glowy ut utan att se oljig eller flötig ut. Den har täckt allting, alla mina rodnader. Eller har jag lite lite kvar här kanske? Jag är helt övertygad om att jag skulle kunna bygga upp det om jag hade velat, men det vill jag inte. Åh, den sitter så himla fint, jag är i chock hörni. It's super nice, I'm very excited. Okej, jag är så himla himla imponerad av hur fint den här sätter. Jag kommer gå och göra resten av mitt smink nu. Göra klart ögonen, för jag håller på att filma en annan grej som ni antagligen inte har sett när den här kommer ut. Jag håller på att filma en annan grej med ögonen som jag är lite hemlig fortfarande, tror jag. Jag vet inte riktigt vilket datum den här kommer ut, för det är någonting hemligt. Det är ingenting som jag släpper, utan det är någon annan som släpper något. Jätteroligt i alla fall. Och den ska jag göra klart, den videon, och jag ska också göra klart min bas och sen kör vi lite läpp och så. Så kommer jag tillbaka och så checkar vi in hur den ser ut. Jag kommer börja min check-in-tid här för klockan är ganska mycket. Klockan är, jag håller på att titta på Lucifer för er som undrar. Men klockan är 11.40 när jag börjar den här. Så vi säger 11.30 då bara för att det är enklare med tiden. Och så får vi se hur länge jag kan ha den här på mig idag. Men jag ska försöka ha den på mig hela dagen, men jag vet inte riktigt hur tidigt jag går och lägger mig. Men ni förstår, 11.30 säger vi startsidan. Så jävla fin hittills, let's go. Hej igen, det har gått ganska lång tid, lite mer än en timme. Jag spelade in lite för Instagram, jag har pratat lite etc etc. Så det har tagit en liten stund innan allting blev färdigt. Men det här är alltså den färdiga looken. Jag har inte jättemycket mer att säga, det har gått som sagt lite mer än en timme. Det kommer riktiga check-in sen, jag ville bara visa hur allting ser ut när allting är fräscht och fint och på sminkat. Så allting känns jättebra, den känns
känns knappt på huden. Den har en jättefin lyster. Nu har jag ganska mycket highlighter, men ändå. Den har väldigt fräsch och fin lyster i sig. Så jag är mycket, mycket exalterad. Det ska bli kul att se hur den här håller upp under dagen. Hej igen, nu är klockan strax 14. Än så länge märker jag typ inte så stor skillnad. Om ni undrar vad det är som låter här precis nu, så är det min fläkt, för jag svettas ihjäl. Den ser jättefin ut, den har inte löst upp sig någonstans och ingenting, trots att det är väldigt varmt och svettigt. Den har kanske lagt sig lite runt näsan, men jag har precis varit sjuk och igen en del så här liksom. Men väldigt, väldigt minimalt, den ser jättefin ut fortfarande. Så jag är mycket imponerad av den här highlighten, alltså är så fin, den nya Kaja highlighten. Men ja, superbra hittills, inte jättestor skillnad. Hej hörni, nu är klockan ganska mycket, den är 19.30 ganska precis. Och jag har då haft den här på mig, vad sa jag, 11.30, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Alltså 8 timmar, det blir perfekt. Jag är helt slut, jag vill ta med det här sminket, jag är inte redo att ta smink på mig när jag varit sjuk så här länge. Och jag har velat snyta mig hela dagen, men jag har låtit bli. Nu ska vi prata om Lava Art Foundation. För det första, jag är chockad över hur fin den här är. Lite kakig runt munnen. Jag är väldigt, väldigt torr om läpparna och näsan för att jag har varit sjuk så många dagar. Det ser helt fantastiskt ut. Fantastiskt ut. Börjat separera lite grann i pannan. Jag tror att hade jag bara blottat av och satt lite puder där, så hade det varit good to go. Allting ser jättebra, den har inte oxiderat. Den har inte... den har inte på något sätt släppt på stora områden, ingenting. Den är så himla fin. Och jag är faktiskt chockad över att den är så himla fin. För att oftast när det är svårt att få tag i, det är prenumerationer etc. Då brukar jag tycka att det är någonting lite lut i. Men jag ska definitivt försöka få tag i ett sånt här litet case till den här. För att den här älskar jag. Kommer definitivt att använda igen. Jag älskar den verkligen. Jag tycker den är jättefin. Färgen var också helt fantastisk. Jag som sagt, får jag på lite bus här nu på överkroppen så... kommer färgen att vara perfekt, jättefin underton, jättefin allting. Så att den här foundationen får faktiskt ett riktigt, riktigt bra betyg. Så vill ni testa den, har ni varit sugna på att testa den, gör det! Berätta gärna för mig om ni har testat den någonting. Berätta gärna vad ni tycker om den nere i kommentarsfältet, så att vi tillsammans kan bygga oss en liten åsikt liksom. Men tack så jättemycket för att du tittar på den här videon. Glöm inte bort att du är fin precis som du är. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!